Ja, konsten som jag tänkte visa nu, det är penvisaren som försvinner i blanka burken, kallar den för. Det är från Thailand, det är inre Thailand. Och jag ska nu visa hur det går till när man gör den här konst. Jag börjar med att ta den här burken, så drar jag in den där. Ja, och sen kan ni försöka lista ut vart penvisaren är. För att göra det extra svårt. Var tror ni att den är? Fel, den är inte där. Fel, den är inte där heller. Där är den. Här är ju en annan penvisare. Ta på sådär här, någon som har känt i hela världen. Idag ska jag tvätta bort, jag kan trolla bort den här tvättsvamp. Så här gör man. Där försvann den. Nu tänkte jag trolla fram den här tvättsvampen igen. Det är en svår konst som jag lärt mig i Indien. Det var mycket tvättsvampar där, så gör man. Där var den lilla filuren. Oj, en till! De har haft skojigt, de här. Jag tror vi byter nu på grund av översvämning av tvättsvampar. Vi hälsar alltså välkommen till poliskommissarie Salthammer som ska berätta lite om Rufsöts rymning. Tackar ska du ha. Det är väldigt sensationellt det här, förstår ni, för att ja, Dumlabunken som ska vara, anses i alla fall vara flyktsäker, är nu inte det som alla Sveriges medborgare har erfarit nu då. Jag tänkte att jag skulle prata om det här då. Jag tycker det är så komiskt. Förstår ni, för att jag har en släkting som jobbar här då. Vi struntar i det här. Jag kan berätta det en annan gång. I alla fall då, här har vi muren. Den är 7 meter hög. Så då. Och här då, ja, var de ute i rastgården här och pratade här, Rufsut och Timan. Det heter han, tror jag. Och de kom här då. Det gick de här. Och det fanns ett lakan med. Ja, vi börjar väl om här nu då. Får se om det går bättre. Här har vi muren i alla fall. Som är 7 meter. Och här inne på rastgården står Ursut, Rufsut och Martin Imandi. Och de hade ett lakan till hjälp som de hivar sig över här. Och mellan här, när de kommer över här, så finns ett litet staket också. För att inte djuren ska ta sig in. Men det var ju en konst att ta sig över, eller? Bara hoppa över så här. Och här ute någonstans i gräset ligger en påse med det dubbelpipiga hagelgeväret. Och de tar ju det där då och sticker iväg till ett bostadsområde som ligger här borta. Och där hotar de då en familj med 2 barn. Till livet faktiskt. De hotar dem att får vi bilen, annars så skjuter vi. Stod de där och ja, mopsade upp sig väldigt där då. Och bilen fick de ju. Och de körde iväg, det var en Saab förresten, en blå Saab. De körde iväg.
Och de körde dike också i Svartå. Och polisen efter, men det är där vi är nu. Hur ska vi få fast på de här rymlingarna? Dövlandstöten som ska vara flyktsäker är inte det. Det här blir 90-talets gåta. Tack för mig. Tillbaka till studion. Ja. Ja, vi tackar dig, poliskommissarie Salthammer. Och veckans tittarfråga, det blir alltså: hur ska vi få tag på Dumlerymlingarna? Skicka in svaren senast på onsdag och senast klockan 7 helst, för att annars hinner vi inte. Ja, vi ska avsluta här med ett reklaminslag och vi kommer inte tillbaka sen. Tack! Ett vanligt toalett. Ja, den kanske är enkel och anspråkslös. Men glöm inte vad det betyder för dig ibland. När du är som svagast. Det är mycket stol för pengarna. Har du julgransfot? Nej, men tennisarm. Ja, ja, jag spelar också tennis. Titta tidningsställen, det finns en intressant tidning där. Igår kidnappades ett offer av en kidnappare. Sök kidnapparen. Denna tidning självförstörs om 10 sekunder. Skurkens hemliga identitet, eller hur jag ska göra egentligen? Ditt försök kommer att likna en fisk i rymden. Åh, nej!
på honom! Aj, aj! Äntligen är min offerpejlare färdig. Ska se om det fungerar. God afton kära tv-tittare och välkomna till denna nyinsända Rationellt. Och vi har varit tvungna att sätta in en extra sändning på grund av det dåliga vädret i Saudiarabien. Direkt över till vädret. Nu blir det väderlek. Här är Saudiarabien. Där det är dåligt väder just nu på grund av monsunvindarna som drar in från Indiska oceanen. Men även här i Brasilien och Amerika här så är det dåligt väder på grund av monsunvindarna som kommer från Stilla havet. Men här i Afrika däremot är det ovanligt fint för denna årstid. Men tyvärr är det överbefolkning där så det är inget bra och svält. Men här i Australien däremot är det bra väder. Där kommer in varma vindar från Stilla havet och det är högtryck. Här på Indien så är det blött. Väldigt blött för det regnar, det är sån här monsunregn. Det var allt som väderleken idag. Ja, du Dennis, verkligheten så att säga. Du brukar ju jämt tjata med våra tider på 400 meter. Så nu ska vi vilja höra din tid. För 2-3 år sedan så sprang jag 2,5 kilometer på 11:20.